Den mest grundläggande saken som vi har i Wordpress är ju kärnan i Wordpress. Jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på vad som finns i den här kärnan i Wordpress. Wordpress är ett programvarubibliotek som ger dig möjligheten att kunna köra en webbsajt på lite roliga sätt och göra hanteringen av webbsajten lite intressantare och lite smidigare. Kärnan i wordpress är de filerna som du fick med när du laddade hem wordpress. Allting som inte är wp config eh, eller wp configphp filen eller allt som finns under wp content. Allt annat är kärnfilerna i wordpress. Varje gång som du uppdaterar wordpress så kommer innehållet i de här filerna också att uppdateras. Så att göra uppdateringar, att skriva saker i just de här filerna låter som en liten halvbra idé måste jag säga. Så vad är det då för någonting som finns i den här Linux-kärnan? Ja, framförallt allt i, inte Linux -kärnan, i Linux-kärnan, i WordPress-kärnan menar jag ju naturligtvis. I WordPress-kärnan så finns det framförallt massvis med html filer POP-filer, CSS-filer och lite Javascript och XML och allt möjligt. Den stora majoriteten av filerna är POP-filer. Det de här filerna gör, den de är ansvariga för, är att hantera hur Wordpress arbetar. När du ändrar inställningar så gör du det via ett webbgränssnitt. Det finns i de här filerna. När du lägger till ett nytt tema så hela den biten sköts av kärnfilerna i Wordpress. Det är helt enkelt kärnfilerna i Wordpress som ser till att du kan använda Wordpress. Tänk skulle ta och titta lite grann på några av de här kärnfilerna som finns och du kanske inte använder dig av i alla fall inte i Texteditorn men när du använder Wordpress så använder du dem definitivt hela tiden. Exempelvis har vi filen wp-login.php. den ansvarar naturligtvis för att hantera själva inloggningen av användare på sidan. Vi kan se hur header-delen av en sån här fil ser ut. Wordpress är mycket mycket välkommenterat och även om man inte vet vad en fil gör så kan man alltid titta i filen längst upp för att få reda på vad den här filen är ansvarig för. Exempelvis ser vi här att wplogin.pop är ansvarig för att hantera autentisering, registrering, lösenordshantering och lite annat som har med användarhanteringen att göra. Alla POP-filer är uppbyggda av flertalet olika funktioner och varje funktion har dels ett bra namn och dels är dokumenterat vad funktionen gör, hur funktionen gör. Ett exempel på en header kan vi se här under, eller ovanför funktionen loginheader. Så kan vi se att just den här funktionen är ansvarig för att rita ut headerdelen av en loginsida. Jag kan se Paramstring Title Optional. Här kan jag se att det finns olika parametrar till den här funktionen. De är i många fall optional. Jag kan om jag vill lägga in dem eller inte. Så på det där sättet ser funktionsheddrarna ut och de finns på alla filer. Om vi tittar på ett verkligt exempel. Det finns en funktion som heter Is super admin. De absolut flesta funktionerna i POP och i Wordpress, speciellt i Wordpress skulle jag nästan vilja säga, har väldigt bra namn. Is Superadmin behöver Vi behöver knappt läsa funktionen för att ens lista oss fram till vad funktionen antagligen gör. Men vi kan väl titta på den i alla fall. Kommentaren längst upp säger Determine if user is a site admin. Ja naturligtvis som vi anade funktionen ser till att eh, be mig att skicka in ett eh, användar-id. Och eh, om det är så att eh, den här användar idn är en en eh, site admin så kommer den att skicka tillbaka true. I annat fall kommer den att skicka tillbaka false. Om vi skickar in någonting som inte är en siteadmin admin så får vi också FALLS och skickar vi inte in något så kommer den att eh, fråga efter id på den person som för tillfället använder, alltså current user. Så. Hela Wordpress är uppbyggt av massvis med filer och massvis med funktioner i dessa filer. Filerna i sig är väl kommenterade uppe i headen. Vi kan se vad en fil är ansvarig för. Om vi tittar nere på de olika funktionerna så kan vi se vad funktionen är ansvarig för. Vi kan normalt sett också i dessa funktioner se vilka returvärden som ges om vi skickar in någon form av indata till funktionerna. Är det mer saker som vi undrar om vad det gäller de här funktionerna så har vi naturligtvis alltid Wordpress Codex nära till hands för att kunna kolla upp i referenserna vad som gäller för en viss funktion. Det var det lite grann om funktioner i Wordpress.